Jag skulle visa hur man grouchar på riktigt. Ja, jag kan. Matte är på toaletten. Så mycket. Kolla! 1 000 kronor. Kolla! Det står 1 000. Vad har du där? Vad har du där? Inget, kolla själv. Okej. Då fattar jag. Du är så fin så att man kommer få leta efter de finare när jag är klar med dig. Jag måste bara ta den. Så. Okej. Ja, då ses vi. Hejdå!